Tilly letar efter livet. Efter det hon tror är livet. Efter det liv hon trodde är som hon trodde det skulle vara om hon vetat. Tilly är definitivt inte mindre modig än sina tidigare föregångare inom filmen, musiken, litteraturen, konsten eller vetenskapen. Jag tänker bland annat på karaktärerna i Vilgot Sjömans Nyfikenfilmer eller musikerna i Frank Zappas allra galnaste orkestrar som stångades och sjönk framför partituren. Eller huvudpersonen i Josef Conrads Mörkrets hjärta som ju kände den där frostiga pilen av vansinne mot huden redan i berättelsens början. Jag tänker på Picassos allra bråkigaste linjer eller matematikern Lothar Kollatz och hans kanske olösliga problem att finna en talcykel som inte slutar på siffran 1. Ibland jämför till sina lite spretiga anteckningar från verkligheten med vännen Tage. Han tror också något om världen, ungefär som Tilly. Så nu vet de att ibland måste man dra ner persiennerna mitt på dagen så att ljudet av klockorna och surret från kylskåpet förstärker ledan och tristessen. Att det finns papper som aldrig städar. Att det sitter tiggare på gatorna som man måste förhålla sig till. Och att en del grannar kanske aldrig kommer hem från jobbet. Och att somliga mammor bara äger ett nagellack och en grönmögelost.